ska jag göra med liten stekning. Nu kör vi! Jag lär mig räkna med liten stekning. Om jag har 6 här plus 6 ska det vara lika mycket på den här sidan. Och där har jag 4 gånger 0. Ska vara lika mycket som 6 plus 6. Och då måste man räkna 6 plus, hur mycket 6 plus 6 är. Och 6 plus 6 är 12. Det måste vara lika mycket på den sidan som på den. Och då måste jag räkna ut vad 4 gånger någonting ska bli 12. Och 4 gånger 3 är 12. Då är det lika mycket på båda sidorna. Okej, om jag tar till exempel 10 gånger 5 lika med 25 minus 5. Och 10 gånger 5 är ju lika med 50. Och då skulle det vara lika mycket här. Då är det 25 minus 25. Han inte förstår. Och då är det ju 0. Men det är ju inte rätt. Så det där måste, man kan också ha, när man, innan man räknar så måste man ha det här som man räknar rätt. För annars kanske man räknar fel. Så det här är fel. Men om vi tar 10 gånger 5 lika med 25 plus 25. Då blir det ju 50 lika med 50. För då är det, då är det lika på samma sida. Och om man har 5 gånger 5 som blir 25 och det ska vara lika med 25 här, så kan man ta 15 plus 10. 15 plus 10 blir 25. Likhetstecknet betyder att man måste ha lika mycket på båda sidorna. Nu vet ni hur man gör likhetstecknet. Så hej då!